Ja men hallå där, då är det dags igen. Och idag handlar det om kängor. Jag tänker behandla mina gamla Mindel-kängor, mina trotjänare. Och då tänkte jag att när jag ändå ska göra det så kan jag ju filma för er hur jag gör och vilka steg jag gör det. Och så tänker jag i slutet på videon så ge lite allmänna tips om kängor. Hur låter det? Vi kör igång. Ni börjar med att ta bort skosnörerna. Och för att vara övertydlig, likadant på andra kängan. Ni tar i nästa steg ur båda innersulorna. I nästa steg brukar jag ta en liten vattenbehållare och sen använda tvål. Så det blir som en liten mild tvållösning. Röra om det lite grann så att det löser sig. Därefter lägger jag helt enkelt i skosnörena i där. Se till så att de blir indränkta ordentligt. Sen brukar jag i alla fall låta den här stå och dra under tiden jag fixar med kängorna. I nästa steg då så är det dags att rengöra kängan. Och till det använder jag också en mild tvållösning och egentligen en disksvamp. Men jag hade inte det, så det här har fått fungera som en disksvamp. Det är en vanlig sån här typ Wettex-trasa som vi får dränka in. Och sen gnuggar ni bara igenom noga hela kängan. Tänk på hullingarna här eller ugglorna där skosnörerna går. Vik undan dem och gör rent även under där. Och försök komma åt alla skrymslen och vrår ordentligt. Plösen här också, var noga med att ta det jag kallar för simhuden här mellan plös och sko. Så att även det blir rent och fint innan vi ska börja behandla kängan. Yttersulan sen, den tar jag också lite mild tvållösning på en sån här skoborste. Och så gör jag rent under. Jag trodde ett tag nu att jag hade blivit inkontinent, men det berodde på att när jag borstar så här så sprutar det mot grenen. Och nu ser jag varit alldeles blöt där nu. Innerskon, innerfodret, om ni har sånt. Det kan också tvättas med samma tvållösning. Det ni gör först då är att göra rent från eventuellt löst skit som är i skon. Sen blöt ni på bara, och så är det bara borsta här också. Så får ni bort lite salter och sånt där som har bildats från era väldoftande fötter. Det jag går mest i mina skor, det är hundhår. Det går liksom inte att dölja att man är hundägare. Så tar man naturligtvis också innerstulan, eller ska man säga den fasta skobottnen här. Och därefter gör ni ju samma procedur på andra kängan. Jag tror åldern min börjar ta ut sin rätt också. Jag skulle ju ha filmat det här också. Innersulorna, de borstar jag också med en mild tvållösning. Det syns inte att de här är rengjorda, men de är liksom så ingrodda i skit. Men man får åtminstone bort salter och liknande återigen som fötterna avger då. Som sagt, borsta med vild tvållösning. Vild tvållösning. Jag kan inte prata. Efter de här momenten får kängorna stå och torka till lite grann innan vi börjar behandlingen. Så ge dem lite tid så att de känns hyfsat torra i alla fall. Att de är lite fuktiga gör ingenting, men de får inte vara blöta så att säga, för då får ni ju svårt att få vaxet att fästa på ett bra sätt också. Medan ni väntar på att kängorna ska torka till lite grann så kan ni ju faktiskt ta hand om
snörena som ni la i blöt. Och jag brukar bara liksom gnugga dem lite grann mot varann så här när de har legat i blöt. Och därefter så brukar jag liksom bara dra ut vattnet ur dem. Lägger dem bara så där på torkning. Varför jag inte hänger dem utomhus, det är helt enkelt för att jag kommer glömma bort dem och sen kommer jag köra iväg och sen åker de av och sen har jag inga skosnören. Alltid när jag håller på med vax, då är det latexvantar på. Då slipper man den här vaxigheten på fingrarna sen som tar ungefär 7 år att få bort. Så, tips. Mindel har ju ett eget vax som de naturligtvis råder en att använda. Jag brukar dock och har använt i många år det där vaxet som är Springyard Shoewax. Tycker jag funkar så bra som något. Den här ser ni är välanvänd och till och med gått hål i den. Men den är en medföljande svamp som man applicerar vaxet med då. Så den fortsätter jag använda. Det man får se till här då man använder en välanvänd är att det inte är en massa skit och grus i den bara som kan repa upp lädret. Generellt kan man säga att det är bättre att ta för mycket vax i början än för lite. Överflödigt vax kommer vi ändå torka bort i slutändan. Sen är det liksom bara att börja gnida in. Kommer in överallt. Jag brukar faktiskt även ta gummidelarna här så även de blir lite skyddade av en vaxinna. Likadant som vi gjorde när vi rengjorde kängan så drar jag bort de här länkarna och lägger vax där under. Vi vaxar också själva metalllänkarna. Varför då? Jo, för att det skyddar mot oxidation så att de kan riskera att börja rosta. Gör det här med noggrannhet så ni liksom kommer åt överallt. På den här ytan, när Mindel Kansas som de här heter är nya, så är det just nubbukläder här. Och det är ju den här lite mockaliknande lädertypen. Som är lite fransig, lite hårig. Där om man vill ha kvar den ytan så kan man välja att rugga upp ytan med en mockaborste efter man har applicerat vax. Eller så kan man använda impregneringsspray istället. Men impregneringsspray håller inte lika bra som vax. Jag väljer att köra på med vax på det här. Jag behöver inte ha någon fransig yta här utan jag dunkar på. Gör det här metodiskt så att ni inte slarvar igenom utan arbeta en yta i taget så att ni verkligen får med alla ytor. Det som är bra när ni har en nytvättad känga är att ni lätt ser vart ni eventuellt har glömt och tagit någonstans. Var också noga här i simhuden mellan plösen och skon så att ni också täcker in alla ytor där. Då tror jag att ni har förstått grejen här va. Så ta er tid och gör det här noggrant. Och så återkommer jag när det är dags för nästa steg. När ni sen känner er klara och har verkligen fått in vax överallt. Då är det dags för nästa steg. Men tänk också på då med vax att ni verkligen arbetar in det i även i sommar. Ni vet i sommar så är det ju nästan som störst risk att vatten sipprar igenom så att vara noga också över sommar att få in vax överallt. Nästa steg då, då återstår det ju att torka av överflödigt vax. Och ni får ursäkta här för här kommer det ju hundhår för mig då. Jag har liksom helt infesterad i husbilen med hundhår. Speciellt den här säsongen när Isa tar av sig vinteroverallen. Och ska ta på sig sommarkostymen istället. Det här kommer det nog kunna komma lite hår ifrån den här handduken också tänker jag. Gå över ytorna, få bort det som liksom är för mycket av vax. Och så där, då är det klart. Sen återstår det bara när allting har torkat att snöra i snörena igen. Det behöver ni egentligen inte göra om ni inte ska använda dem på ett tag. Då kan ni låta snörena vara osnörade så att säga. Sulorna, ska ni inte använda dem på en gång, stoppa i sulorna här bara
ståendes. När ni torkar de här, låt dem självtorka. Alltså, tillsätt ingen värmekälla, extern värmekälla, utan låt dem torka i vanlig rumstemperatur. Ställ dem inte under ett element eller vid någon kamin eller använd någon hårtork eller så, utan vanlig rumstemperatur, låt dem stå där tills de är torra. Om det är så att ni har textilkängor istället, syntetkängor eller skor, då gör ni egentligen på samma sätt, eller egentligen ni gör på samma sätt förutom vaxet. Istället för vax använder ni impregneringsspray. Impregneringssprayen kan ni applicera genom att ha 30 cm avstånd ungefär när ni sprayar. Jobba i tunna lager, låt det torka in och sen arbetar ni in det igen med spray. Gör så 3-4 gånger så att ni får lite lager på lager princip där. Så har ni även där ett bra skydd. Ja, men då kör vi väl tipsen här då som jag lovade att ge i slutet på videon. Nummer 1. Dra alltid ur innersulan ur kängorna och ställ dem i kängorna istället när ni inte använder dem. Och när vi ändå pratar om förvaring när man inte använder kängan, förvara dem alltid torrt, svalt och mörkt så mår de som allra bäst. Nästa punkt. Vad mår kängor bäst av? Ja, det är att användas. Det är det absolut bästa underhållet för en känga. Att faktiskt använda dem kontinuerligt. Om ni har kängor med nubbukläder, ni vet sånt här som är lite mockalikt, lite så här fjunigt. Det kan man välja att göra på några olika sätt om man ska behandla. Vill man ha kvar det där utseendet på kängan, då kan man istället använda impregnering, alltså impregneringsspray på de ytorna. Notera dock att det är inte ett lika bra skydd som om du skulle använda vax. Och när vi ändå pratar om vax, väljer du att vaxa en sån yta med nubbukläder, då kommer det att bli en glansig och lite mörkare yta istället. Men det är fortfarande ett bättre skydd. Det man kan göra om man har vaxat och vill ha upp den här originalytan igen, det är att man ruggar upp det med en borste, en mockaborste helt enkelt. Om ni har nya kängor och de är lite högre, om ni tycker att skaftet är lite hårt och obekvämt i början, så kan ni med fördel skippa de 3 sista hålen. Alltså snöra bara upp tills ni har 3 fria hål. Och så börjar ni vandra med dem så kommer kängorna med tiden och mjuka upp sig och ni tycker inte att det är lika obehagligt under tiden. Tänk också på att oljebaserade fetter, om man ska fetta in skorna, det kan göra så att limningar släpper. Av den anledningen använder jag alltid vax till mina kängor. Okej, hörni, hoppas den här videon har varit hjälpsam och nu behöver jag gå ut för nu börjar Isa knorra. Det är tydligen dags att gå ut i skogen för henne och läsa dagstidningarna, alltså lukta på andra hundars. Nummer 1 och kanske nummer 2. Ja. Hur som, ta hand om er, var rädda om varandra. Vi ses i nästa video. Hej!